Ursäkta, vet du vad klockan är? Ursäkta, varför vet du det? Du, jag undrar, finns Gud? Är du en kille eller en brud? I gräset grunt, jag bara undrar. Finns det något skönt? Finns det något jag beundrar? Ursäkta, jag bara frågar. Ursäkta, jag frågar bara. Jag undrar allting, för fan. Ge mig ett svar då, för fan. Jag undrar så förundran varenda dag, och full av förundran är även jag. Jag undrar och frågar men får inga svar. Folk tror att de svarar men frågan finns kvar. Förresten så är det inte bara en fråga. Jag undrar om allt som jag vågar att fråga. Jag har mina spörsmål så många och långa, men aldrig någon gång att jag svaret fått fånga. Som varför är det ganska så dyrt på krogen? Varför kallas danska flaggan Dannebrogen? Jag kan inte förstå varför myror är små, men björnar och örnar är stora som två vanliga människor. Och vad är en människa? Är en människa ett liv, ett begrepp eller känsla? Och varför är tiden indelad i år? Varför är imorgon aldrig igår? Och 3 + 1 ska vara typ 4. Men fy fan vad fett, jag får knappt ihop till hyran. Och gamla tanter är äldre än tjejer. Och var är min vante? Var är mina grejer som jag tappade bort på bussen igår? Jag rappade hårt men gussen han slår. Och varför är jorden helt rund som en boll? Och varför är borden helt platta? Noll koll. Jag allting, typ var äter man lunch? Och varför, och i så fall, vad kostar en brunch? Jag frågar om allt till alla jag möter. Om peppar, om stå, om p-böter. I fråga det mesta i livet. Det är det bästa och det är helt givet. Tro inte alls på vad folk gör och säger. De drar en vals och de snor dina tjejer. Utan att fråga finns ingen chans att få ett svar. Kenta. Utan att fråga dröjer sig ovissheten kvar. Vänta inte, jag måste ha ett svar. Finns så många frågor kvar. Och jag undrar om allt. Och jag undrar om allt. Kom igen, Kenta. Och sen vill jag veta varför vissa är feta medans andra är så smala som man måste leta efter dem om man dem kanske vill hitta. Och vad är en kuk? Och vad är en fitta? Och vad är en manslem? Och vad är en mutta? Och sätts jag på barnhem om jag börjar hutta? Och varför vill folk kolla på Christian Luuk på TV? En nolla som sitter på huk när han går och kissar. Men tro inte jag dissar någon annan vars framgång jag egentligen unnar. Det här är en rapsång och jag bara grunnar och grubblar och bubblar av tvekan och frågor och undran och mera. Om jag ska flambera eller marinera ett kött som är dött ska jag ha ingefära. Och svara på frågan om himlen är blå, och om den är då ska det vara så. Jag tvivlar också på ett liv efter döden och fråga en bagare om alla bröden som han har bakat alltid har smakat som vetebröd gjorde förr i världen. Eller har de numera något i säden? Och jag stoppade en snubbe som höll på med yoga och toppa en gubbe och började fråga om papegojor verkligen prata, om gamla nojor som förverkat smarta, om alla dojor som gått på min gata. Jag fråga om hojåkare som var lata. Jag undra tills folk börjar gråta. Ska jag understundom få svar på min gåta? Utan att fråga finns ingen chans att få ett svar. Kenta. Utan att fråga dröjer sig ovissheten kvar. Kenta. Utan att fråga finns ingen chans att få ett svar. Kan inte vänta. Utan att fråga dröjer sig ovissheten kvar. Svara då Kenta, jag såg en film igår om en fäbodjänta. Jag undrar varför de tog den med ränta. Jag kan inte vänta, ska jag börja tenta? Jag undrar och undrar och undrar och undrar. Svar rätt, Sivet.